Psycho och Motorsågsmassakern och sen När lammen tystnar. De har alltså fått inspiration, de här 3 filmerna, av den här Ed Gein. Hej på er! Idag blir det lite läskigt på kanalen. Normalt sett är det ju bara ishockey här och framförallt Brynäs. Men det blir ett litet avbrott här nu med Ed Gein och serien Monster som går på Netflix. Och den här serien berörde mig så jäkla mycket, så därav att jag gör det här avsnittet. Jag brukar normalt sett inte titta på skräckfilmer och sånt. Däremot så är jag lite fascinerad av massmördare. Och då tänker man ju såklart, varför har den här killen aldrig dykt upp i någon dokumentärer och sådär? Och det finns en enkel förklaring. Det är att han är ingen massmördare. Han har gjort mycket sjuka grejer, men de kan inte klassa honom som massmördare. Därav har han bara begått 2 mord. Sen har han gjort mycket annat sjukt, typ lampskärmar och hud och sådär. Men i grunden kallar man honom för nekrofil då, alltså man gräver upp döda. Och det har han uppenbarligen gjort. Men det är lite kort om vem Ed Gein är. Sen om man då hoppar till serien, han spelas av Charlie Hunnam, Sons of Anarchy för er som kommer ihåg. Jäkligt bra skådespelare. Det gjorde också lite att det triggade lite det här att jag verkligen ville se den här. Så jag tog mig igenom de här 8 avsnitten och jag ska försöka delge lite av det här. Men om vi börjar då med skådespelaren Charlie Hunnam. Han gestaltar den här killen, vad jag tror och många säger, väldigt bra. Han pratar väldigt försiktigt, den här killen. Han har gått ner i rösten. Han är väldigt låg röst och nästan lite flickig röst. Och sen gick ju Charlie Hunnam ner 14 kilo också under inspelningarna för att han skulle gestalta den här killen på rätt sätt. Och i serien får man då se först när hans mor lever och sen så dör hon. Jag tror hon får en hjärtinfarkt. Och sen så är det så att han tror ju inte att hon är död. Men han gräver då upp en annan människa och sätter henne i stol hemma och helt enkelt tror eller låtsas att det är hans mamma. Och här börjar det bli lite läskigt. I det här huset som de bor, den här mamman, personen som sitter i den här stolen blir förmultna ju sakta men säkert. Så det blir flugor och fjärilar eller vad det är. Och man får nästan den här känslan av att det luktar nästan när man tittar på serien. Väldigt, väldigt obehagligt där i alla fall. Och sen har han en granntjej där som han umgås lite med. Hon är lite suspekt vad hon är för typ av person. Men hon får ju träffa den här mamman då som är död och sådana här saker. Så det är väldigt obehagligt hela den stämningen. Och sen får man då följa med på de här morden som han faktiskt åkt dit för. Och då skjuter han då en i en bar först. Och sen är det en i en järnhandel. Och det som man ska säga här då, det är att de här filmerna, jag hade inte en aning om att Psycho och Motorsågsmassakern och sen När lammen tystnar, de har alltså fått inspiration, de här 3 filmerna, av den här Ed Gein. Jag hade inte en aning om det här. Men det är rätt fascinerande. Och i serien då har de gestaltat de här inspelningarna varvat då med hur han gör det i verkligheten. Väldigt, väldigt obehagligt där att se det här. Men väldigt snyggt filmat. Och då börjar man då med Psycho, allt som händer i Psycho och vad han gör där, och så får man se Psycho. Och sen så är det ju Motorsågsmassakern och det är 2 jägare där som, jag tror de har gått vilse. Och då är det ju med motorsåg, han sågar upp de här med motorsåg och det är väldigt, väldigt, väldigt obehagligt. Och sen när man hoppar då till När lammen tystnar så är det ju den här killen då som syr kläder. Och det har de ju också tagit rätt av från den här Ed Gein. Så det är en obehaglig serie, men fascinerande om man pratar om det här. Jag var inne på det lite förut med kanalen. Barndom, uppfostran och det här. Här kan man verkligen dra det till sin yttersta spets. När det blir så tokigt och hur han blir uppfostrad och vad det här skapar inom honom. Men sen då, man får ju se det här när han syr lampskärmar och han syr dräkter och den här järnhandlarkvinnan sågar han ju upp och sprättar upp hela. Ja, det är väldigt, väldigt obehagligt allting.
Men man får följa med då ända tills en polis kommer hem till honom, eller 2 poliser kommer hem till honom, och då uppdagas ju allt det här när de går in i huset och de ser allt där. Och just den känslan där när allt det här händer och man får se det här, just då i serien ska jag säga, står det ett hjärta och kokar där, puttrar på spisen, och för man ser alla de här lamporna. Och sen har han också hudar då som han skär den ansikte, och sen använder han de här och klär ut sig då till olika människor. Man kan också säga det att han gillar ju damkläder den här, och han gör ju någon dräkt där med, han har bröst då, att skurit den brösten och så gör, ja, någon väst av det. Det är verkligen obehagligt det här, men samtidigt fascinerande, väldigt fascinerande. Vad kan man säga mer? Ja, till slut så får de ju tag i honom då, och han är ju lite, eller han är schizofren kommer han fram till sen, men han kan inte riktigt redogöra för någonting, för han tror inte att han har gjort det här. Och de här som han har skjutit med andra vapen, så där var han ändå ganska klar i skallen. Men de får ju inte dit honom, så han blir ju aldrig fängslad, utan han sitter på mentalsjukhus resten av sitt liv och lever ända till 1984. Så det är fascinerande. Sen har de lagt till några grejer i serien, som att FBI är där och får hjälp av att sätta fast Ted Bundy. Om man läser på lite så tror jag inte det finns någon sanning i det där, men det gör en ganska häftig twist i serien att man får till det där. Man blir så här, wow. Ja, men vad vill jag säga med det här avsnittet? Jo, jag tycker att framförallt ni som inte har sett den ska titta på den. Och den är obehaglig. Jag började titta dagtid och tänkte jag blir så jäkla rädd nu. Men sen vart man ju så besatt av den här så man var tvungen att titta på hela serien. Det vart även kvällstid. Men man är inte så himla sugen på att äta när man tittar på den här serien. Jag var nere och gjorde ordning mat i köket här och man vart lite så här, nej, det här var inget bra. Så ja, det här är verkligen ett tips som jag säger. Titta på serien, men tänk er för. Ät innan och sådana här saker. Och Charlie Hunman gör ett fantastiskt jobb. Han är fantastiskt obehaglig i hela serien. Ja, det var Ed Gein och serien Monster. Tyckte ni det här var bra så får ni gärna trycka en sån och skriv gärna en kommentar. Och som vanligt rullar ju allting på. Gubbhörnet, och det kommer massor av ishockey nästa vecka. Då blir det någonting som vi kallar för Hell Week, Jan eller. Vi ska alltså åka på 4 matcher. 4 av 4 matcher, och vi ska ända upp till Skellefteå, så där får ni jättegärna hänga med på. Och förhoppningsvis så kommer vi intervjua en spelare till nästa vecka. Men återigen, tack för att ni tittade. Hoppas vi ses snart igen. Hej då!